Hej och välkomna till Fredagsbitn! Hej! Hej, hej! Hej! Nej, fan, jag var fel. Jag kan inte kasta dem. Nej. Jag bara tappar dem. Det... Yes. Ja, det kan vara is. Öga förut. Ja. Vi ska bjuda på en Fredagsbitn naturligtvis. Mm. Yes, yes. Snart. Ja. Vad vi har stått där och funderat ett tag. Precis. Det har jag sett att många gillar. Lugna oss lite. Ja. Pusta ut. Förresten, i helgen nu, första helgen i april, så är det 10% på alla rotosträngar, alltså akustisk gitarr och elgitarr och sådär. Och det är inte några aprilskämt där? Nej, nej, tusan nej. Rotfruktsträngar, det. Ja, det är bra det. Ja. Ja, säg det, vi drar igång. Kanske blir det ju bra förresten ja, till sommaren. John Fogerty kommer. Ja, ja, jag har hört rykten. Ja. Oh. Ett önskemål alla. Ja, ja. Han kommer att komma. Kom morgon, gå hem för dig. Ja, vad blir för mitt då? Hallå Josefine. Ah. Ah, how do you do? Yeah, doing fine, thanks. Ah, thanks. Spank my mother wife. Well, hello Josefine. How do you do? Do you remember me, baby? Remember you, you used to laugh at me, all the food, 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 used to walk you home, hello Josephine, used to hold your hand, hello Josephine, used to use my umbrella, hello Josephine, every time it rained, hello Josephine, used to cry so much, hello Josephine, was a crying game, boy. Josephine, how do? Do you remember me, baby? Like I remember you. You used to laugh at me and how to foo foo foo. You used to live over yonder, Josephine, by the railroad track. Josephine, when it rained you couldn't walk. I used to taunt you on my back. Hello, now you're trying to make believe. Hello, that we had no deal. Hello, Josephine. How do? Do you remember me, baby? Like I remember you. You used to laugh at me. How the food. Tack så mycket. Trevlig helg, trevlig fredag. Öppet imorgon naturligtvis. Välkommen. Puss och kram.